Lalalala. Okej. Oh, vad lågt det var. Skönt. Du är högre än mig. Nej, bägge är i botten. Ja, men du är längre än mig. Nej, jag sitter med rakare rygg än dig. I slap like a potato. What the church is all about. Because this made it a one on... Åh, herre min skapare. Måste jag ha honom? Du hör ju dig själv. Jag vill inte höra mig själv. Vet du hur jobbigt det egentligen är när man ska stå och du vet man tycker inte om vad man säger och så man bara, fan vad sa jag? I take it back. Tror du det är vanlig röst där? Jag vet inte. Ska jag inleda? Vad ska du inleda med? Är du pepp för Maria eller? Ja. Ja väl? Ja, vi ska. Men börjar du nu eller? Hur pepp är du? Jag är jättepepp. Men alltså, vi började med nu eller? Vad gör du? Jag var inte rädd då. Du får ju vänta. Ja, men jag har alltid sånt där intro fortfarande. Jaha, jag fattar inte. Paniken i rösten. Vänta. Jag gillar dig inte nu. Okej. Hej och välkommen till Spolen podd. Ikväll med er Lil Tomboy Tryn. Woo! Och Feminina fucking Blondie. Ja. Hey! Vad hade krävts för dig att du ska vara lookalike med din partner? Eller hur hade du tacklat det? Jag vet inte. Jag har inte haft sådana problem riktigt. Eller jag hade det i en gång, men då... Hur tacklar du det då? Sa du ifrån? Ja, jag har frågat det. Varför har du köpt samma byxor som jag? Mm. Hon sa att hon visste inte att de var dem. Jag bara, du... Jag bara, de är så... Alltså, det är humörbyxor, du vet. Alltså, det hänger liksom halvvägs fast det är uppe. Alltså, de ser annorlunda ut. Mm. Jag bara, du... Det finns inte andra byxor som säger ut så här, så du vet exakt. Jag bara, men du ljuger inte till mig. Trends ex som köpte likadana byxor. Och hon tog min favoritskjorta när vi gjorde slut. Jag förtalade, jag var broken över det alltså. Jag förtalade det så, det finaste skjortan jag någonsin ägt. Kan du lämna tillbaka den? Kvällens tema är faktiskt en väldigt seriös fråga inom flatvärlden. Nämligen lesbian bed death. Vilket jävla flin. Det är mig. Det är en seriös problem. Mm. Som är ganska bred i flatvärlden. Alltså det är ju många som har varit med om det. Är med om det eller kommer att vara med. Kan vi börja med, vad är lesbian death bed? Bed death. Vad är lesbian bed death? Det är att det är istället för en död fisk så har man två dödfiskar. Ingen vill peta på någon. Man har inte sex. Ingen vill fiska med båda vill bli fiskade. Jag kan bara yttra från min sida. Det finns perioder i relation där man kanske är stressad. Du vet, när man passerar det här lovey-dovey. Kärperioden. Ja, och typ kanske flyttat in och bor ihop och kommer in i typ vardagen, jobb, typ olika. För det finns i början när man träffar någon, alltså du vet, då, man prioriterar allt annat. Man prioriterar knullandet väldigt högt. Ja, exakt. Och då är det liksom, då har man knullat färdigt. Alltså, det kan vara olika anledningar, men jag tror det vanligaste anledningen är, för oftast är det liksom när man har blivit väldigt bekväm med andra, kanske flyttat ihop eller ses väldigt ofta. Mm. Men det medföljer oftast ganska några sådana där sambokilo. Mm. Och även särbokilo. Alltså man går... Relationskilo typ. Ja, enkla. Och sen tror man att man blir tjock och man blir fyr. Och sen blir det... Alltså jag hanterade det så jäkla dåligt.
Ja, så det satte spår i ditt självförtroende. Ja, och för det första, det handlar inte om mig, om hon eller någon annan är lite lika. Det handlar fan inte om mig. Mm. Men jag tog det personligt, jag tog liksom att det handlar om mig, det måste vara fel på mig. Och sen hanterade jag... Du är smäll! Ja, jag agerade så jäkla fel, jag började tjafsa om det, jag började göra kommentarer. Och sen även när vi låg så kommenterade jag liksom någonting. Alltså, och sen, under sexet? Nej, efter sexet. Liksom, alltså, det var liksom sådär lite sarkastiskt och så. Liksom, ja, men borde jag göra det här ju lite oftare. Eller liksom, och sen, ja, och det är liksom, och sen, hon ville ju ännu mindre på grund av det, och liksom, ja, och det var alltså, stackarn. Mm. Jag hanterade det verkligen jätteroligt. Alltså, skitar med den. Ole, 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 ole. Oh, Estonia. Oh, I hate you! No, she doesn't. Ja, fast jag ogillar Estland väldigt starkt faktiskt. Varför det? Gillar du inte Estland? Jag vet inte hur jag ska berätta det här för dig. Jag är Estland. Men du är Estland. I don't know how to break this news. Gillar inte dem, gillar inte landet, gillar inte någonting med det där. Gillar min släkt, ish, ish. Jo. Jag gillar Sverige. Jag gillar Sverige, jag gillar svenska, jag gillar allting förutom det här när ni springer runt den kukan och dansar. Midsommar heter det på svenska. Ja, grodor. Grodor. I don't know. Den gillar jag inte så mycket. Men allt annat, jag älskar Sverige. Asså? Ja, jag är ju fan värre Sveriges patriot än de flesta svenskar. Okej. Det är jättesjukt. Jag är uppvuxen här. Jag kom hit till Sverige. En gång jag kom till Sverige 2 gånger. Men jag är alban. Någonstans tror jag det ligger i vår blod. Nej, vi måste vara patrioter. Jag tror jag är faktiskt adopterad från Sverige till Estland och sen flyttade jag till Sverige tillbaka. Jag tror jag är så. Sverige i hjärtat. Jag gillar Sverige. Jag älskar Sverige. Men någonstans så har jag fortfarande kärlek till mitt dammiga land. Jag har inte alls så mot Estland. Alltså jag är jättepoppet på Estland. Och det är liksom, jag älskar Sverige och samhället här. Och liksom, jag älskar staten. Jag tycker det är bra. Förutom på vissa delar. När du skulle bygga vill en regering. Och de bara, jag vill inte leka med dem. Och jag vill inte leka med dem. Men det är parti. Men utöver det, jag bara, jag älskar verkligen staten och allt. Och jag har så pass mycket förtroende för det. Och jag bara, jag vill ju liksom. Om jag ska göra någonting. Mm. Jag vill göra det bra för Sverige. Alltså jag vill göra det bättre här. Jag sitter ju jättemycket och kämpar. Typ, men hur fan ska vi åka till Kosovo i år igen? Och deras pride. Och vi ska få dem, du vet. Ja, men då är det inte för staten eller liksom för den landet. Det är för HBTQ. Nej, det är sant. Gå HBTQ. Gå HBTQ och Sverige. Jag måste lyssna på vad du sa. Vad sa jag? Vad sa du?